Hej allesammans och välkomna till nästa adventskalendervideo. Idag ska vi öppna Pretty Little Things Beauty Advent Calendar. Och jag visste inte att Pretty Little Things hade en, eller att de skickade till Sverige, om jag ska vara ärlig. Men ni var jättemånga som bara, oh my god, den är så bra, du måste öppna den. Så här är jag. De har en 24 dagars och en 12 dagars. Jag har beställt 12 dagars, men den var inte i paketet. Oj, det är lådor i. Trodde det skulle vara en klassisk, ni vet, öppna. Så jag har inte ingen aning om vad som är här i. Och jag har inte fått hem 12 dagar, så jag vet inte om den kommer, jag vet inte vad som är. Men här är i alla fall 24 dagar, så det känns den som är, det känns som att det är den roliga av dem. Om ni inte vet vem jag är, så heter jag Margareta. Jag öppnar massor av adventskalendrar på min kanal. Och idag ska vi alltså öppna den här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. För nu hoppar vi in i dagens adventskalenderöppning. Dagen, så brukar jag lägga upp 12 om dagen. Man bara, okej, okay, boo. I lucka nummer 1 ifrån Pretty Little Things ska jag slänga om den här gången, jag kan inte. Ooh, we have a full size ifrån Lola Lashes. Så har vi fått deras, jag tror att det här är ett sånt här som jag har testat innan. Ni vet, en sån flick och stick adhesive eyeliner, och vi har fått den som är clear. Åh, vad snygg den var, vad tung den var. Superlyxig. Det är alltså en produkt som man kan lägga på som en eyeliner, och sen trycker man bara på fransarna. Jag har inte haft sån jättetur med den här typen av produkt tidigare, men jag vill ju så gärna att det ska funka, för det har ju varit så himla smidigt. Gud vad roligt, vi börjar alltså med en full size. Kanske borde jag plockat undan lite här framför mig, men it is what it is. Lucka nummer 2, vi här nere. Jättefin kalender utseendemässigt, tycker jag. Jag har aldrig haft någonting från Pretty Little Thing, men med expressfrakt så kom de här, den här kom på 2 dagar. Idag, det här är Land of Lashes, och de ser jättefina ut. Perfekt till den här lilla eyeliner-grejen. De ser ut som den typen jag har på mig nu, typ att den är lite tjockare i ytterkanten och de är lite separerade så att ögonskuggan och sånt verkligen syns igenom. Land of Lashes, också ett märke som jag inte har sett innan, men jag vet att Pretty Little Things hade ganska mycket välkända märken. Så vi får se om det är med i kalendern eller om det kanske är mer okända märken för oss. Är Pretty Little Things UK eller US? Oklart. Nej, det var något kvar i den. Åh nej, jag slängde iväg den innan. Jag fick bara ut pappret, okej. I nästa har vi fått en liquid liner. Snacka om att vi ska vara fina på ögonen, hörni. Det här är från Ico, deras skinny liquid eyeliner. Och den här har jag använt, jag tycker om den. Den torkade ut ganska fort, men om man är en typ av person som använder eyeliner relativt ofta, då kommer man att tycka om den här. För själva applikatorn och hur allt sitter och så är jättefint. Det är bara att den torkar ut ganska fort. Det märkte jag sist. Jag kanske fick ett dåligt exemplar eller hade glömt sätta på locket någonting. Möjligtvis, jag kan inte säga det. Men kul med den full size. Så hittills har vi fått 3 produkter i full size. Och det båda ju onekligen gott. Jag kommer inte alls ihåg vad den här kostade. Precis som vanligt. Och jag är så ledsen, men jag kan inte. Det är, jag gör de här videorna mycket för er skull, lite för min egen skull. Så det är jättelätt för er att bara springa till Google och snabbt googla fram vad de här kostar. Ifrån, i lucka nummer 4 så har vi fått Lip Shot ifrån Sleek. Och det här är alltså ett gloss, ett högpigmenterat gloss. Jag har några andra färger här, men det här var en jättefin, typ så här brick orange eller terracotta. Superfin, min vän Angelica skulle alltid när det är något orange, jag bara she would like that, I just know that she would. Lucka nummer 5, än så länge har det här börjat jättebra. I lucka nummer 5 så har vi fått från Tanologist, jag vet inte vad man säger, Tanologist, doesn't matter. Face och body drop, det är alltså self tan droppar, alltså brun utan soldroppar. Det är inte en typ av produkt som jag använder, men jag vet att det är väldigt många som tycker om när det kommer brun utan solprodukter. Jag vill börja busa mig mer i höst, för att jag tycker att det är väldigt fint och nu när jag inte sett så mycket, men jag har liksom inte kommit dit. Men jättekul. Det var det första som inte var i full size, så det är fan inte dåligt i lucka nummer 5. Lucka nummer 6. We got more lipstick. Vi har, nej. Vi är från The Party Bag Edition. Och det här är by Pretty Little Thing, så det är deras egna märke. Har vi fått en Plump It Up
i special edition. Så jag vet inte om det här är born in UK. Då måste ju Pretty Little Thing vara UK, eller? Oh, read before use. If you are looking for plumper, softer lips instantly, you're using it right. Den kommer att vara varm och lite stickande, men det ska inte göra superont. En sån här uppplumpande variant. Gud vad spännande. Jag gillar i regel plumpprodukter. De får kännas, men jag hatar när de gör ont. Alltså förlåt, jag sitter här och gör min makeup. Jag pallar fan inte ha ont när jag gör det, eller. Men kul med ytterligare en full size. I love me some full sizes. Lucka nummer 7. Åh, det är en jade roller, fast det är inte jade. Jag vet inte vad den här, rosenkvarts kanske? En sån här massager for the face. Jag är inte världens believer i att det här är, ja vad ska man säga, it's gonna change your life. Det tror jag inte, men jag tror att det är en extra rolig lyxgrej. Det är skönt typ när man har sheetmask eller en återfuktande mask på sig, eller en ampull eller någonting på huden. Som man liksom, ja, och det tar ju också bort vätska ur ansiktet om du masserar utåt. I like it. Kul grej att få med. Och det står inget märke, så det är säkert inköpt för kalenderns skull. Otta, vi söker efter ottan. Ottan, en grotta, jag ska se. Behöver någonting att peta ut den här med. Kom igen, boo. I need you. Otta, otta, åh, den är tung. I'm calling skincare. Den åkte ut i botten. Åh, Pretty Little Skin. Åh, gud. Det här är från Pretty Little Things egna märke. Och det här är deras Pretty Little Skin Active Face Mist Daily Hydration. Oh my god. Jag tappade typ 3 saker på 1 minut. Ni skrattar ju åt mig hela vägen dit liksom. Hur ska det här gå? Halva de här videorna är ju bara letande efter luckor och tappande av saker. Och jag undrar, är det jag som är knäpp som... Nej men gud, här är det fransar. Har de varit här hela tiden? Herregud. Är det jag som är knäpp som gör de här videorna? Eller är det ni som är knäppa som tittar på de här videorna? Jag är inte helt säker. Men det här är i alla fall en face mist. Nu släpper vi den innan jag får allvarliga syndrom. Lucka nummer 7. Sheetmask för det. I lucka nummer 7 så har vi fått ifrån Starskin deras plumping och hydrating cellulose lip mask. Jag gillar lipmasker och jag har använt den här från Starskin tidigare. Jag tycker att den är trevlig, väldigt återfuktande och väldigt plumpande. I like that. Mycket fokus på fransar och plump och så. Är inte det väldigt brittiskt ändå? Holy moly. Lucka nummer 10. Lucka nummer 10. Åh, från Q plus A. Jag vet inte om man säger så, men jag har testat en del saker från det här märket, men inte jättemycket. Det här är i alla fall deras Zinc PCA Daily Moisturizer. Hjälper till att lugna en stressad hud och hjälper till att hålla rent huden och minimerar utseendet av porerna. Niacinamid, zinc, hyaluronic acid. Spännande, full storlek. Och så... I love me some full sizes. Alltså vi har... Sjukt många full sizes hittills. Av alla luckor så måste väl alla de här räknas som full sizes. Which I know that you like. Och jag vet att jag gillar. Så ja. Lucka nummer 11. Börjar ni bli avtrumpade än? Är allting bara bra eller dåligt nu? Åh! Lilla maska. Det här är 100% en brittisk kalender. Jag tar tillbaka min tidigare fråga. Det här är i alla fall Anti-Matter Lipstick ifrån Lilla Maska. Kom igen plasten. Leave me alone plasten. Ska vi se här så jag kan öppna och se färgen. Jag antar att det är en av deras mörkröda. Det kanske står så kanske jag vet. Cosmic. Ja det är den mörkröda va? Nähe. Det var en nude. Oj vad äcklig den här såg ut. Det är nog bara vaxet som har sipprat ut lite. Men ja. Rosa var Cosmic. De här är superhärliga. Jag älskar Lilla Maska. Jag har testat otroligt lite från de sista åren. Men alltså, det finns massor av Lilla Maska content om ni söker på min kanal. Jag tycker jättemycket om märket. Och de gör väldigt hög kvalitet på sminket. De pumpar inte ut produkter. De gör lite limited edition grejer och så. Men de pumpar inte ut bara för pumpandets skull. Utan produkterna är väldigt hög kvalitet. Och de här är jättetrevliga. So it's fine. Vad var du? 11? Eller? Då tar vi... Nummer 12, jag älskar hur den här var utformad. I lucka nummer 12
så har vi, oj, någonting som jag inte känner igen alls. Det här är Palmer's Cocoa Butter Formula Daily Skin Therapy Soften och Smooths Rough Skin Soothes Mark och Tones Skin. Och jävla vad den luktade cocoa. Jag luktar choklad i en. Och jävla vad fet den är. Kolla. Kolla. Oh my god. I wanna keep this. Det här är alltså en kroppskräm måste det ju vara. Väldigt, väldigt fet så den luktar så mycket kakao. Mm, chocolate. Mm. Jag gillar inte choklad i och för sig, men jag vet att många av er gillar det. Men doften gillar jag. 13 är dags för. I lucka nummer 13 så är det Anatomicals Thirst Hand Replenishing Cream for Thirsty Hands. Så det är en sån handkräm med lotusblomma. Det gillar jag jättemycket. Mm. Älskar lotus. Superfin, söt, liten handkräm. Gud, en jättebra mix i den här kalendern tycker jag hittills. Men jag måste ju känna det, jag börjar bli så här. Jag börjar känna det själv. Att jag börjar ha svårt att avgöra vad som är bra och vad som är dåligt. Jag är så här. Wow. Alltså jag vet ju när jag är astaggad, det är liksom aldrig på låtsas, men svårt ibland att avgöra vad som är verkligen är imponerande. När saker kostar så himla olika, man har olika förutsättningar och så. Lucka nummer 14. Där har vi en, Morphe, deras Make It Big mascara. Jag tror att det här är en av deras relativt nya mascaror, för den här känner jag inte igen överhuvudtaget. Det är i alla fall i Bold Black, en mascara ifrån Morphe. I like that. Jag gillar Morphe jättemycket. Det var ju roligt, tycker jag. Och ett litet hårband. Och de här är så gulliga. Ni frågar mig alltid att jag köpt alla mina söta små hårband. Och den här var jättegulligt. Kommer 100% att behålla. You ain't getting that, sir. 16. Och den här är tung. I like them heavy. I body wash. Det var inte så roligt. Eller ja, det var inte tråkigt. Men Faith in Nature, deras grapefruit och orange body wash. Mm, den luktar jättefräscht. Energizing. I like that. Mycket, det var mycket citrusdoft. Mm, super mycket citrusdoft. Väldigt mycket grape. I like that. Arrelledo. Jag gillar citrusdofter väldigt mycket på sådana saker. Fräscht. Lucka nummer 17. I lucka nummer 17 så har vi ett rollerball gloss ifrån Incredible. One cool time. Be a roller baby. Så det här är alltså ett läppglans. Det står också att det är med avokadoolja. Som är som en rollerball. Det här gillar jag. Åh vad kul. Den här var jättefin. Väldigt så här, den ser ganska tjock ut så det känns som ett bra gloss. Men härligt med lite avokadoolja i sig som mjukgör och så. Mm. 18. Nu ska vi se här. Det är inget här i eller? Vi har fått en full size läpppenna i färgen nummer 02 ifrån Bella Pierre som ser ut att matcha det där läppstiftet som vi fick från Lilja Maska tidigare. Och jag måste säga att jag är ganska glad att det inte är röda läppstift. Det har inte varit så farligt i år. Det har varit lite röda naglack, lite röda läppstift och så, men väldigt liten då. Men jag tycker det är kul när de väljer andra färger än just rött. För att jag tror att de flesta har ett rött läppstift hemma. Samtidigt som det i och för sig passar väldigt bra till jultemat, så ja. I luckan nummer 19 så har vi en palett ifrån I Heart Revolution. Och den ser jättefin ut. Lite, den heter Heartbreakers, den har lite lila, lite grönt, lite brunt, lite guld. Super cute, vad roligt att vi fick lite ögonskugga också. När vi har fått fransar, franslim, vi har fått läpp, vi har fått lite kropp, vi har fått lite, bra mix av produkter hittills, verkligen. 21, återigen, det här är en brittisk kalender, varför har den inte 25 luckor? Det där har de ändrat på i år. Innan så brukar alla brittiska kalendrar ha 25 luckor. Eftersom det här är nog en svamp skulle jag tro. Eftersom de firar jul typ mer på juldagen i England. Det här är från Brushworks, deras Wonder Complexions Bunch. Jag har flera ifrån dem, det här är en annan färg bara. De här är jättemjuka och jättetrevliga, det är deras Wonder Complexions Bunch. De här är inte jättedyra heller så det är bra om ni faller er kära i de här. Så är de väldigt lätta att få tag i. Jag brukar sälja sig ett fyrpack på Lyko för typ 100, jag vet inte, 40 spänn kanske eller något sånt. Jättetrevlig. Kul med en svamp också. Bra mix. 21 är vi på nu. Den var tung. Åh,
Ifrån Bondi Sands har vi fått deras self-tamming foamy dark. Och det här är inte en full size, men en över halvvägs, den är 100 ml. Den ser ut som en lite mer än halv size, en riktigt bra storlek. Som sagt, jag tror att det är många som börjar busa sig nu till hösten och vintern, så det låter ju jättebra. Kul! Hej då! Det var läppglanset. 22. Hör ni att jag gett upp eller? I lucka nummer 22 så har vi fått ett lipgloss. Och det är Peaches och Cream. Jag har aldrig handlat därifrån. Det är deras Peaches och Cream lipgloss i Bambi. Ser ut som en brun härlig grej. Den här skulle vara jättefint i den här luckan. Åh, jättekul. Eftersom jag slängde iväg det andra glosset åt Fander så var det väl bra att jag fick ett nytt. Tänker ni inte det? En stor näst sista kartong 23. Som tydligen inte behövde en så stor. Åh nej! Why? Vi fick en migränspray. Det här vet ni, det har varit väldigt lite utfyllnad så det är okej. Men det här är från This Works. En sån här jävla spray som man ska lugna. Blablabla. Det är massa lavender och massa örter och skit som doftar. Och man ska spraya den här. Man ska bli så lugn och harmonisk. Och somna. Och jag bara känner så här, men gud, vem är lugn och harmonisk och snäll när man har migrän? Jag hatar de här. Jag har slutat sugarcoda det nu. För att det har varit såhär. Åh, de är okej. Någon annan skulle säkert älska. Nu bara. No! Get the fuck out of here. Så, get the fuck out of here. I sista luckan så har vi fått en av mina mest använda hudvårdsprodukter genom tiderna. Och det är Pixis Glow Tonic. Och det här är en ganska schysst storlek. Även det här 100 ml. Jag älskar så här. Jag bara, åh, det var en stor storlek. Det här är lika mycket. Jag fattar att det inte är samma typ av produkt. Men roligt ändå. Hur storleken spelar roll, hörde. Oj! Vad trött jag är. Det här är i alla fall Pixis Glow Tonic. Och det är ett exfolierande ansiktsvatten som har glycolic acid i sig. Jag älskar de här. Jag vet inte hur många gånger som jag har gått igenom en sån här. Så det är väldigt bra. Alltså jag tycker att det här var en väldigt trevlig kalender. Jag hade inga typer av förhoppningar eller förväntningar på den överhuvudtaget. Eftersom jag inte visste att den fanns förrän ni skrev att jag skulle öppna den. Jättetrevlig, väldigt, väldigt, väldigt lite utfyllnad. Bra luckor, bra variation. Alltså det är ändå en 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kanske fullstorlekar. Och det är inga babysaker överhuvudtaget. Alltså babystorlekar, typ så här supersmå grejer. Så jag tycker att det är en riktigt bra kalender, måste jag säga. Den finns som sagt på Pretty Little Things hemsida. Och som sagt, om den där 12 dagars adventskalender kommer hem till mig så kommer jag öppna den också. Men jag har ingen aning om varför den inte kom i samma paket när jag beställde dem samtidigt. Men kommer den så kommer den och då öppnar vi den. Tack för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så hoppas jag att vi syns igen fler gånger på kanalen. Och glöm inte bort att jag tävlar ut massa adventskalender också. Både Body Shop, Rituals, Look Fantastic, Lykos, Kicks. Och de tävlingarna sköts på de olika olika kalendervideorna helt enkelt. Så spring och kika på det, så ses vi igen snart. Hej då!